Du är ju en äventyrlig person och jag vet att du har varit med i tv-programmet Expedition Robinson med Robert Aschberg som programledare. Vad anser du om det här tv-programmet? Jag tycker bra om programmet. Jag är ju gammal scout, ja. Rover scout som det heter. Så jag gillar vildmarksliv och pröva gränserna och tänja gränserna. Och Robinson är också viktigt för människor som vill se hur de fungerar i grupp. Det är oerhört mycket man kan lära sig. Det är mycket psykologi och mycket, mycket man kan dra lärdom av det här. Har du några positiva minnen av expeditionsprogrammet? Ja, det bästa minnet jag har, det var när vi vann 5 kilo ris, alltså en pristävling. Det var helt, det var djuriskt. Man var så hungrig att alltså det kom väl till pass. 5 kilo rått ris alltså. Och det räckte, vi var väl en 6-7 man i laget. Så att det var det absolut bästa minnet, för det kom så på rätt plats. Du är positiv till det här, men det måste ju finnas någonting som är negativt också i programmet. Ja, det negativa, det var ju all ohyra här, alltså det var 1000-fotingar och det var knott och mygg och så här. Och det var ohyran som svaret på din fråga, det var till besvär, för man kunde inte riktigt sova i fred och så där. Robert Aschberg som var programledare för det här, han är ju lite kontroversiell emellanåt. Vad tyckte du om honom som programledare? Man får skilja på sak och person. Som person har jag mycket respekt för en stor man som Robert Aschberg. Han pekar med hela handen och talar tydligt och man får veta om man gör fel, om jag säger så. Han kan det här med ledarskap och det uppskattar jag. Men i sak han är ju mer åt det röda hållet till, och det är ju inte jag. Jag är ju borgerlig. Det gick bra på ön. Det gick bra. Mm. Det sägs ibland att ni hade lite ont om mat i det här programmet. Hur upplevde du den situationen? Alla har frågat mig hur det gick med maten. För jag var ju ganska mager när jag kom tillbaka. Jag hade tappat 11 kilo och en som hade tappat 20 kilo. Så att, det kan jag understryka att det var ju lite mat vi hade. Men vi hade vatten istället och det klarar man sig långt på. Den som vann den här tävlingen, det var ju prissumman hela 1 miljon kronor. Om du hade vunnit, vad hade du då gjort med pengarna? Jag hade skänkt oavkortat till kungahuset. Inte för att jag tror att han har lite om pengar, men det var mest gesten. Det är en snygg passning. Jag vill markera att kungen är uppskattad och det ska han själv få veta. Mm. Vem var det som vann det året du var med? Det var en tjej som heter Caroline Conrad. Det är en jätteduktig tjej både på alla plan, socialt och fysiskt allting. En stark människa, en värdig vinnare, Caroline Conrad. När du blev utslagen och fick lämna gruppen, då sa du någonting till tv-tittarna. Minns du vad det var? Jajamensan, jag kommer ihåg tydligt. Det här var 2005. Jag sa så här: var yster, aldrig dyster.